här. Mm. Hej, Fave. Ni är ju sportreporter alla tre. Mm. Och nu handlar det om djur. Ett sportigt djur. Mats, vad säger du? Känguru tänker jag direkt på. De hoppar och skuttar och håller igång. Ja, ska vi börja och kolla på vilka djur det ska handla om? Mm. De kommer här. Vi kommer att träffa guldfiskar. Och sen några så här jagande leoparder. Och så blir det en hotfull bönsyssa. Ja, den ser ganska rolig ut faktiskt. Och sen så kommer Ove också med ett kul djur kan man säga. Johan, sportar du själv någonting? Jo då, spelar golf, åker skidor både på längden och utför. Mm. Lite tennis också och gillar jag att springa skogen, det är nyttigt. Mm. Man undrar hur du hinner jobba, men det gör du väl ibland också? Ja, undrar hur hinner det andra skulle jag säga. Okej. Peter, varför blir du sportreporter? Ja, lättaste sättet att ta sig till OS kanske. Jaha! Nej, men gillar man sport och även det skrivna ordet så är det ju drömyrket verkligen. Ja. Mm. Mats, du har djur vet jag. Mm. Du är väl den enda av er tre som har djur. Vad är det för djur? Två katter. Som heter? Svenne och Lotta. Och du vet varför va? Nej, jag vet inte varför. Men du kommer väl ihåg artistparet Svenne och Lotta? Jo, absolut. Ja, de här katterna påminner lite grann om just Svenne och Lotta.